Oh, det var någon bomb där. Oh, vem fan kom in med en elpistol? Oh! Det exploderar ju där inne. Nej, hela stället brinner ju inne. Sådär, varmt välkomna tillbaka till LSPF-serien och nu är det avsnitt 60. Och ni vet vad som händer vid vårt tionde avsnitt. Då är det dags för insatsstyrkan och riktigt feta larm. Så vi har två stycken helt sjuka larm idag. Det är typ terrorattentat i kombination med gisslandraman. Och det kommer vara typ 30 pers som har automatvapen och är helt galna. Om inte mer. Och det kommer vara en jäkla massa poliser där också. Så vi har inte så mycket att vänta på. Vi har vår insatsstyrkegubbe redo här. Vi har G36 redo. Och vi har en Sig Sauer som andra hand. Ja, det är väl inte så mycket mer än det. Vi fokar prio direkt för det pågående gisslandrama i en arena. Så ja, vi gasar dit och så kör vi. Men jag skulle nog inte lämna like och skriva en kommentar om ni gillar detta. Så kommer vi fortsätta med det. Och vid avsnitt 71 kommer det bli insatsstyrka en gång till. Men vi har riktigt feta grejer planerade däremellan också. Så glöm inte att prenumerera på kanalen så får ni en teaser för det. Vi åker ganska hög prio här för vi vet inte vad som händer där framme. De behöver oss dit nu. Vi åker liksom inte med... Oj. Ja, det där kan vi inte göra så mycket åt. För vi har andra grejer att prioritera. Det har någon skottlossning där av något slag. Så, nu är vi på plats. Jag tror ni kommer digga och bara se det här. Hur det ser ut här. För jag vet att ni diggar sånt här. Frågan är hur vi kommer förbi, va? Jävlar! Det där var typ obehagligt på riktigt. Va? Va? Ah, ja. Vår bil är trasig nu i alla fall. Vi kan lika gärna lämna den där för vi kommer inte behöva den. Men här har de spärrat av det i alla fall för att det är pågående Island situation. Och ja, det är en hel del poliser här. Vi ska in och checka läget. Och som ni, om ni har sett tidigare avsnitt av insatsstyrkan så är det jäkligt mycket polis på plats. Så som ni ser så är det jäkligt mycket poliser här. Folk som står och planerar och förhandlar och grejer. Vi har dessutom den där stora... vad heter den? Kravallbussen där. Med hur mycket polis som helst. Och vi har även FBI. Eller ja, det blir säkerhetspolisen då i svenska varianten. Som står och... jag vet inte vad de gör där fram. Det ser ut som de står och förhandlar eller något. Och där inne har gisslan tagit... eller gisslan har inte tagit någon. Det är folk som har tagit gisslan där inne. Och vi... vi ska storma alldeles strax. Vi måste bara kolla läget lite runt omkring här. Här har poliserna satt upp någon station. Vi har hund och grejer. Ja, den hunden kommer faktiskt springa in då till hela sen. Här är någon... kommissarie eller något. Någon högre rankad polis som står och går igenom där inne. De kollar kamerorna och grejer. Och just det här är faktiskt rätt fett också att de har... ah, här står tekniker och kollar deras bilar som de åkt hit med. Det är fan nice att de har lagt till den detaljen. Men det här är faktiskt nice. Här står ambulansen redo. Med bårar och allting. De har väl lyckats rädda lite folk ser det ut som. Så de är jäkligt redo att hjälpa folk ifall det är... för att lyckas få ut någon gisslan helt enkelt. Men ja... dela färdigsnackat, det blir mycket pang-pang i de här avsnitten. Så gillar ni det så är det här ett avsnitt för er. Jag funderar dock lite på hur vi ska lägga upp det här. För det är glasrutor överallt. Oh, nej, nu är det något dumt. Okej, de börjar skjuta nu, nu är det igång. Ja. Se till så att vi inte skjuter någon oskyld. Oh, det sprängs där inne, de verkar ha bomber och grejer. Ja, det måste vara skott. Ja, den har ju kommit ut ju. Det är kaos här ju. Och man vet ju inte vilka som har vapen heller. Han var obeväpnad. Han är beväpnad. Han har vapen. Oh, det är risken att man skjuter någon civil är helt enormt. Där sprang hunden in såg jag. Ja, det var FBI-nissan. Han har en kalashnik om man kommer. Oh, en jävla med baseballträ ju. Jävlar, det smäller. Jag vet inte ens om ni hör mig nu. Vi kan ju få sänka den inställningen. Jävlar, många redan borta. Måste säga en quick. Där är ju en jävel. Oh, det sprängs ännu mer där inne. Och det ligger hur många som helst som har dött där inne. Det är skottsäkra rutor på de här så det går inte. Oh, var det en civil? Jag tror jag råkade skjuta en civil. Ja, det var det. Han var en arm. Där var en arm då. En som har behövt några. Vi hade behövt en riot shield nu. Vad fan händer? Nu har det lugnat sig. Oh, han blev jätteskjuten. Nu har det lugnat sig, säger jag. Så bara dör han direkt. Nu stormar de. Jag hänger på.
Alltså jag kommer inte ens förbi för det är så mycket kroppar här. Tryck in det då. Jag tror jag var lite icke-polisiärt, men... det här där det står man trycker. Nej, jag sköt en civil! Nej! Det behöver ambulans här inne, fan! Jag hörde ju skott och så kom den jävel. De verkar ha kraschat hela livesändningen. Ah, jag råkade skjuta en civil. Det var inte en gång jag sköt den heller. Det där var inte bra. Jävlar, det där är fortare än vad jag trodde att det skulle jag. Kan hända att det blir ett väldigt kort avsnitt här. Ja, jag råkade skjuta ner honom helt och hållet. Fan! Men vad fan. Jäklar vad rustade de var inne. Jäklar vad rustade vi var då. Jag kommer inte ens ut här. Nej, jag kommer inte ens ut för det är så mycket poliser. Ah! Oj. Så. Jävlar vilket kaos det blev. Ja, suspect down. Du är inte en av dem heller. Satan. Bara kolla lite här. Aftermathen eller vad man ska kalla det. Där kanske vi kommer in. Nej. Och jävlar, det var verkligen skottsäkra rutor för vi sköt in en del här men det hjälpte inte. De hade bomber och grejer. Här ligger en polis som har sprängts. Jäklar. Ja, jag antar väl att vi får åka vidare till nästa sån här. Jävlar, de skjuter sönder rutan och allting. Ja, han bara står och chillar här, va? Eller? Nej, men vi får åka vidare till nästa. Vi får se hur långt det här avsnittet blir. Vi kanske får slänga in en extra nu, för det här gick snabbare än vad jag trodde. Vi snor denna, det blir jättebra. Så bränner vi iväg på nästa uppdrag. All right, så där är vi på väg till det nya larmet igen. Det har varit en liten spelkrasch däremellan, så vi hamnar på en annan plats. Men vi är ändå på väg. Vi ska se om jag hittar dit. Men det ska vara ett terrorattentat i en tunnelbana och de har tagit gisslan och det är totalt kaos där nere helt enkelt. Så jag ska åka dit och kolla läget. Men yes, jag har lite planer på serien framöver. Jag vill typ köra svensk polis med hagelgevär. Jag vet att svensk polisen inte använder det men jag vill bara testa det för att det finns liksom i andra länder och det hade varit en cool detalj att lägga till. Jag vet att vi har kört det någon gång tidigare. Och sen så vill jag även köra kanske lite... Vet du, just det, vi ska köra Less Lethal, icke-dödliga så här gummikulor som faktiskt fungerar en gång. Jag kan stänga av dem för den är ingen här. Men gummikulor som fungerar, för sist funkar de inte. Och sen vill jag även testa, vad fan är det mer vi testar? Det är så här tårgas och sånt med granatkastare. Oj, här är vält grejer. Mediabilarna har vält här, eller tv-reporternas bilar. Jag ser vart vi kan glida in. Vi kan inte bara ta ner den här känns, eller? Och så. Gött! Och insatsstyrkan är på plats redan här, som tidigare. Det verkar gå runt lite folk här. Jag tänker vi tar en liten överblick på stället innan vi går in. Det är där nere de ska ha stuckit in då, så bilen står redo här. Folket står redo här. Så de står redo på att storma in där så fort vi får ett klartecken. Där står de och sköter lite trafik och sånt runt omkring. Där står de och kollar på ritningarna, på hur det ser ut. Han står och tjötar lite där, så. Här har vi sånt tält igen med lite så här kommissarie eller vad det är. Även den kravallbussen. Han ska sitta och kolla kamerorna, ser deppig ut. Och så är ambulansen redo här. Och de verkar ha tagit ut lite folk. De har fan rullstolar med sig allting nu. De tror verkligen inte vi kommer lösa det här. De bara, vi kommer behöva rädda mycket folk idag. Där är någon som står och snackar med någon. Antar att det är så här vittnesuppgifter typ. Och här verkar folk stå och vara jättenyfikna på vad det som händer. Ja, det är naturligt att det står några poliser och kollar då. Men ja, vad är det att snacka om? Det är bara att storma in. G36an är redo och folket är redo. Jag tror vi måste ta första steget för att få fart i de här. Så det är exakt det vi kommer göra. Jag vet inte om det är vi eller de som har lagt upp sandsäckar här. Det kan vara de. Så. De är där nere redan nu. Vad rör det på sig? Ja, nu är det igång. Skjutan, vad fan, han vill ju skjuta mig. Hade han fått läget så hade han gjort det. Åh, civil. Tror vi rör oss ner. Bara se när... Oj. Vi väntar in lite av de här. Nu kanske blir läge. Jag vet inte om han vill gå först här alltså. Där har någonting vänt. Där stod den jävel. Åh, det är massa olika. Jag vågar inte skjuta för en civil där i vägen. Jävlar hur många de kom. Oh, jag behöver ladda. Flyger.
Åh, ta någon hand. Bra där. Jag vet inte om jag får gå fram här, för det känns som att det är kul från alla håll. G36an igen. Oh, den behövde vi ha. Oh, det var någon bomb där. Oh, vem fan kom in med en elpistol? Oh, det exploderar ju där inne. Nej, hela stället brinner ju inne. Hela stället brinner ju. Nej, en polis brann inne där också. Han blev skjuten samtidigt. Fan, någon får ju göra något. Vi kan inte bara stå här. Ja, det är väl när det var civil eller vad det var där, men vi bara sköt lite mot dem. Fan, vi måste vänta ut elden nu. Det blir jättejobbigt ju. Det verkar som brandmän är på väg. Det är någon som brinner där inne också. Ja, vi har ingen brandsläckare heller. Fan, är det möjligt? Ja, han brann där också. De hittar någon lucka här. Vi kör med dem. Åh, skjut! Jävlar vad folk brinner. Vad händer? Det här är ju jättebrutalt ju. Nu brinner ju han där också. Har vi klarat oss? Ah, så möter vi han det första vi gör. Där lär det stå en jävla trycka. Jävlar, han skriker då. Oh, det är en där nere. Ja, det var ju kanske lite väntat, men... Fan, ska vi ta handen att jag springer runt? Ja, ah, vi kör med kollegan här. Han lär ju bli skjuten direkt. Ja, ah, jag vill inte gå här egentligen, men han typ tvingar ner mig den här. Jag hörde något mer skrik någonstans. Och de har stannat tunnelbanan här. Oj. Det är någon som skriker på hjälp där. Ja, det är bara fort nu så att det här blir ju... Jag sköt någon. Nej! Han ligger ner. Vem fan sköt han nu då? Ja, det var polis. Han sköt sig själv. Aj! Aj, det skjuts ju där inne. Jag såg han inte först. Var fan tog han vägen? Han försvann igen. Ja, de kan ju faktiskt ha sprungit vidare ner i... Där ligger han. Ja, där kanske vi inte ska stå för då får vi tåg på oss. Jäklar vad brutalt det blev. Jag vill se hur många poliser som brann upp där. Det var inte... Alltså, ja... Det är inte så jättelämpade poliser när de inte ens klarar att gå förbi en L lite snyggt. För det gick ju faktiskt att gå förbi. Det var bara det att det... Ja. Folk bara sprang rakt in i elden istället. Nej, vi kollar längre. Ja, hon står och tar en cig där. Och bara titta på alla... Aj! Alla poliser som har brunnit här. Det ser inte bra ut här. Ja, det är många av dem som har brunnit också. Det var mycket bomber och skit här alltså. Ja, det var ju mer poliser som dog än fler än de gubbarna i alla fall. Jäklar! Vad kaos det blev. Jag funderar lite på om vi ska köra ett nytt larm nu eller om vi ska avrunda videon här. Det känns ju väldigt... Det blir ett väldigt kort avsnitt, men samtidigt det var jävligt actionpackat. Och vi har inga mer såna här äventyr nu, tror jag inte. Eller äventyr såna här uppdrag. Vi får ta igen det till nästa avsnitt helt enkelt. Och då ska jag fixa ännu mer feta larm. Jag funderar lite på att köra de här med ryska polisen och göra det lite crazy. Så om ni vill se det så får ni jättegärna skriva en kommentar och lämna en like. Och ja... Vi, tyvärr så blev det lite kortare avsnitt än tänkt. Men det var de här larmen vi hade, jag trodde de skulle ta lite längre tid. Till nästa avsnitt ska jag fixa lite fler sådana här. Oh, ska vi inte köra på trafiknissen här. Men yes, stort tack för att ni kollade på den här videon i alla fall. Hoppas att den blev bra ändå trots att den blev lite kort. Men yes, stort tack för det. Så hörs vi i nästa video, så hejdå.